Lektion 1. Trevliga hälsningar. Hej Anna, det är fantastiskt att träffa dig. Hur mår du? Hej John. Trevligt att träffa dig också. Jag mår bra, tack. Vad sägs om dig? Jag mår bra, tack för att du frågar. Så, berätta lite om dig själv. Visst, jag kommer ursprungligen från Tyskland, men jag har bott i USA de senaste 5 åren. Det är intressant. Vad förde dig till USA? Jag kom hit för att fortsätta högre utbildning. Jag studerar för närvarande datavetenskap vid universitetet. Det är fantastiskt. Datavetenskap är ett fascinerande område. Vad fick dig att välja det? Jag har alltid dragits till teknik och problemlösning. Datavetenskap verkade vara den perfekta passformen för mig. Det är underbart. Det är viktigt att sträva efter det vi brinner för. Vilka är dina andra intressen? Förutom datavetenskap tycker jag om att vandra, fotografera och läsa mysteriermaner. Låter som fantastiska hobbyer. Jag gillar också att vandra och läsa. Några favoritförfattare? Jag är en stor beundrare av Agatha Christie. Hennes detektivhistorier håller mig alltid fast till slutet. Agatha Christie är en klassiker. Jag tycker också om hennes romaner. Har du läst något av hennes berömda verk? Absolut. Murder on Orient Express och Antiende Vanone är bland mina favoriter. Det är utmärkta val. De invecklade handlingarna och oväntade vändningarna gör hennes böcker så fängslande. Verkligen. Hennes berättande färdigheter är anmärkningsvärda. Har du några favoritförfattare eller böcker? Jag är en stor beundrare av J.R.R. Tolkien. Serien Sagan om ringen är en personlig favorit hos mig. Det är jättebra. Fantasiromaner kan transportera oss till magiska världar. Jag har hört underbara saker om Tolkiens verk. Ja, hans världsbyggande och uppmärksamhet på detaljer är verkligen anmärkningsvärda. Så, vad är dina framtidsplaner efter avslutade studier? Jag hoppas kunna arbeta inom artificiell intelligens och bidra till framsteg inom maskininlärning. Det är imponerande. AI är ett snabbt utvecklande område med enorm potential. Jag är säker på att du kommer att ge betydande bidrag. Tack för dina vänliga ord. Jag är upphetsad över möjligheterna och utmaningarna som ligger framför mig. Du är välkommen. Det har varit ett nöje att lära känna dig. Jag är glad att vi hade det här samtalet. Likaså. Det har varit en härlig konversation. Jag ser fram emot mer engagerande diskussioner i framtiden. Absolut. Låt oss hålla kontakten och fortsätta utforska intressanta ämnen tillsammans. Låter som en plan. Tack för denna trevliga konversation. Var försiktig. Du också. Ta hand om dig och ha en underbar dag. Adjö för nu. Lektion 2. Hälsosamma matval för diabetes. Hej Anna.
Jag har undersökt hälsosamma matalternativ för personer med diabetes. Har du några rekommendationer? Hej John! Absolut, det finns gott om näringsrika val. Ett exempel är bladgröna grönsaker som spenat och grönkål. Bladgrönsaker är bra källor till vitaminer och mineraler. Vad sägs om frukt? Finns det några som är särskilt fördelaktiga? Ja, frukter som bär, som jordgubbar och blåbär, är låga i socker och höga i antioxidanter. Det är bra att veta. Antioxidanter kan hjälpa till att minska inflammation och skydda mot cellskador. Vad sägs om protein? Magra proteinkällor som kyckling, kalkon och fisk är utmärkta alternativ. De ger viktiga näringsämnen utan överdrivet fett. Att inkludera protein i måltiderna kan hjälpa till att reglera blodsockernivån. Finns det några specifika korn eller kolhydrater att fokusera på? Fullkorn som quinoa, brunt ris och fullkornsbröd är att föredra framför raffinerade korn. De ger mer fiber och näringsämnen. Fiber är känt för att hjälpa till att kontrollera blodsockernivån och främja matsmältningshälsan. Finns det några fetter som anses vara friska för diabetiker? Ja, källor till friska fetter inkluderar avokado, nötter och olivolja. Dessa fetter är fördelaktiga för hjärthälsa och övergripande välbefinnande. Det är viktigt att välja hälsosamma fetter med måtta. Vad sägs om mejeriprodukter? Finns det något som är bättre för diabetiker? Mejerialternativ med låg fetthalt som skummjölk och grekisk yoghurt är bra val. De ger kalcium och protein utan överdrivet mättat fett. Det är bra att veta. Kalcium är viktigt för benhälsan. Finns det några specifika livsmedel att undvika eller begränsa för diabetiker? Det rekommenderas att begränsa bearbetade livsmedel, sockerhaltiga drycker och livsmedel som är höga i mättade och transfetter. Dessa kan påverka blodsockerkontrollen negativt. Att undvika eller minimera dessa livsmedel kan bidra till bättre allmän hälsa. Finns det några ytterligare tips för att hantera diabetes genom kost? Portionskontroll är viktigt. Det är också fördelaktigt att sprida ut måltider och snacks under dagen för att upprätthålla stabila blodsockernivåer. Det är vettigt. Att äta mindre, balanserade måltider med jämna mellanrum kan hjälpa till att förhindra spikar och droppar i blodsockret. Finns det några andra livsstilsfaktorer att tänka på? Regelbunden fysisk aktivitet är avgörande för att hantera diabetes. Det hjälper till att förbättra insulinkänsligheten och den allmänna hälsan. Träning är verkligen fördelaktigt för alla, inklusive de med diabetes. Det är viktigt att hitta aktiviteter som vi tycker om och kan upprätthålla. Finns det några slutgiltiga tankar eller resurser du rekommenderar? Det är alltid en bra idé att rådgöra med en sjukvårdspersonal eller registrerad dietist för personlig rådgivning. De kan ge skräddarsydda rekommendationer baserade på individuella behov. Det är ett bra förslag. Professionell vägledning kan göra stor skillnad. Tack för att du delar med dig av dessa insikter. Lektion 3. Utforska populära matställen. Hej Anna, jag har hört att det finns ett populärt matställe precis runt hörnet. Har du varit där? Hej John!
Ja, jag har varit där ett par gånger. Det är ganska populärt bland lokalbefolkningen. Det är jättebra. Vilken typ av mat serverar de? Finns det någon specifik maträtt du rekommenderar? De serverar en mängd olika kök, men deras specialitet är mexikansk mat. Jag rekommenderar starkt att prova deras tacos. Mexikansk mat låter utsökt. Är deras tacos kryddiga? Jag är inte så förtjust i extremt kryddig mat. De erbjuder en rad kryddighetsnivåer, så att du kan välja efter dina önskemål. De har också milda alternativ. Det är bra att veta. Jag uppskattar att ha valet. Finns det några vegetariska alternativ också? Absolut. De har vegetariska tacos med smakrika fyllningar som grillade grönsaker och bönor. De är ganska välsmakande. Det är fantastiskt. Jag är glad att de tillgodoser olika kostpreferenser. Är matstället känt för sin atmosfär eller några unika funktioner? Ja, platsen har en livlig och färgstark atmosfär. De har också levande musikföreställningar på vissa kvällar, vilket bidrar till upplevelsen. Det låter som en livlig atmosfär. Det måste vara ett bra ställe att njuta av en måltid och lite underhållning. Är det vanligtvis trångt? Det kan bli upptaget, särskilt under rusningstid. Det är en populär plats, så det är tillrådligt att göra en bokning eller åka tidigt. Jag kommer att ha det i åtanke. Tack för tipset. Finns det några andra populära matställen i området som du skulle rekommendera? Ja, det finns ett mysigt café i närheten som serverar fantastiska bakverk och specialkaffe. Det är en perfekt plats för ett snabbt mellanmål eller en avkopplande paus. Jag älskar bakverk och kaffe. Vilka är några av de måste prova-sakerna på kaffet? Deras croissanter är helt läckra, särskilt mandelcroissanten. Och deras lattes är gjorda med nybryggda kaffebönor. Det låter himmelskt. Jag ska definitivt besöka det kaffet också. Finns det några andra dolda pärlor du känner till i grannskapet? Det finns en liten familjeägd italiensk restaurang några kvarter bort. De serverar äkta hemlagade pastarätter som är helt gudomliga. Jag är en stor beundrare av italiensk mat. Hemlagad pasta låter fantastiskt. Har de några utmärkta rätter som jag inte bör missa? Deras lasagne och carbonara rekommenderas starkt. Smakerna är rika och portionerna är generösa. Jag kan inte motstå en bra lasagne eller carbonara. Jag ska definitivt kolla in den restaurangen också. Tack för att du delar dessa rekommendationer. Lektion 4. Flexibla betalningsvillkor. Hej Anna, jag överväger att göra ett köp, men jag letar efter flexibilitet i betalningsvillkoren. Vilken typ av flexibilitet söker du? Hej John! Jag letar efter alternativ som gör att jag kan betala i delbetalningar snarare än ett engångsbelopp. Det hjälper till att hantera min budget. Jag förstår. Många företag erbjuder avbetalningsplaner nu för tiden. Har du funderat på att kontakta säljaren för att diskutera betalningsalternativ? Det är en bra idé.
Jag kommer definitivt att kontakta dem för att fråga om avbetalningsplaner. Det är viktigt att klargöra villkoren. Absolut. Det är viktigt att ha en tydlig förståelse för betalningsschemat, räntor och eventuella extra avgifter. Har du tänkt på varaktigheten av avbetalningarna? Ja, jag föredrar kortare avbetalningstider, till exempel 6 månader eller 1 år. På så sätt kan jag klara betalningen tidigare och undvika långsiktiga åtaganden. Kortare varaktigheter kan verkligen ge mer flexibilitet och snabbare återbetalning. Har du också funderat på att förhandla om räntan? Ja, jag tror att det är värt att diskutera räntan med säljaren. Lägre räntor kan göra den totala betalningen mer hanterbar. Att förhandla om räntan är en bra strategi. Det skadar inte att fråga, och ibland är säljare öppna för att justera villkoren. Har du stött på några specifika betalningsplaner som fångade din uppmärksamhet? Ja, jag har stött på några företag som erbjuder avbetalningsplaner med 0% ränta under en viss period. Det är ganska tilltalande. 0-procentiga ränteplaner kan vara fördelaktiga, särskilt om du kan betala av saldot inom den räntefria perioden. Har du tänkt på några reservplaner om avbetalningsalternativ inte är tillgängliga? Ja, om avbetalningsplaner inte är genomförbara kan jag överväga att använda ett kreditkort som erbjuder en längre räntefri period för att sprida ut betalningarna. Det är ett bra alternativ. Många kreditkort erbjuder kampanjerbjudanden med förlängda räntefria perioder. Har du kontrollerat ditt kreditkorts villkor? Jag har, och lyckligtvis, mitt kreditkort erbjuder sådana kampanjerbjudanden. Det är alltid viktigt att granska villkoren och se till att det inte finns några dolda avgifter. Det är bra nyheter. Det är viktigt att förstå villkoren noggrant innan du fortsätter med någon betalningsplan. Har du funderat på att söka råd från en finansiell rådgivare? Ja, jag tror att det skulle vara fördelaktigt att konsultera en finansiell rådgivare. De kan ge expertrådgivning och hjälpa mig att fatta ett välgrundat beslut. Att söka professionell rådgivning är ett klokt val. En finansiell rådgivare kan bedöma din situation och rekommendera de bästa betalningsalternativen för dina specifika behov. Har du hittat några resurser eller webbplatser som ger information om flexibla betalningsalternativ? Ja, jag har hittat några webbplatser som jämför olika betalningsalternativ och ger insikter om flexibla betalningsplaner. Det är värt att utforska dem för mer information. Det är fantastiskt. Online-resurser kan vara ett värdefullt verktyg när du undersöker betalningsalternativ. Tack för att du delar med dig av dessa insikter. Lektion 5. Olyckligt bilmissöde. Hej Anna, du ser olycklig ut. Vad hände? Hej John, det är min bil. Igår gjorde min brorson av misstag en buckla i den medan han spelade. Åh nej, det är olyckligt. Är skadan allvarlig? Kan det repareras enkelt? Munstycket är ganska märkbart och det kommer att kräva professionella reparationer. Jag är inte säker på hur lång tid det kommer att ta eller hur mycket det kommer att kosta. Det är förståeligt. Olyckor händer, särskilt med barn i närheten. Har du kontaktat en bilverkstad för en uppskattning? Ja, jag har redan kontaktat några verkstäder i området.
Jag väntar på deras svar med kostnad och tidsram. Det är bra att du vidtar åtgärder snabbt. Att få flera uppskattningar hjälper dig att fatta ett välgrundat beslut. Har du någon aning om hur bulten uppstod? Det hände när min brorson av misstag slog bilen med en boll medan han spelade i uppfarten. Det var en oväntad olycka. Barn kan vara oförutsägbara ibland. Hoppas din brorson mår bra. Har du funderat på att involvera ditt försäkringsbolag i processen? Lyckligtvis mår min brorson bra. När det gäller försäkringen planerar jag att kontakta dem idag för att diskutera situationen och se om de kan täcka reparationerna. Det är ett smart drag. Din försäkring kan ge täckning för sådana incidenter. Se till att samla all nödvändig dokumentation för fordran. Absolut. Jag samlar all nödvändig information och dokument innan jag kontaktar försäkringsbolaget. Det är viktigt att ge exakta detaljer. Bra tänkande. På så sätt blir anspråksprocessen smidigare. Har du en alternativ transportplan medan din bil repareras? Jag överväger att hyra en bil under reparationsperioden. Det kommer att hjälpa mig att fortsätta med mina dagliga aktiviteter utan några större störningar. Att hyra bil är en praktisk lösning. Det gör att du kan behålla din rörlighet tills din egen bil är klar. Har du kollat hyresalternativ i ditt område? Ja, jag har tittat på hyresalternativen i närheten. Det finns några välrenommerade biluthyrningsföretag med olika fordonsval och rimliga priser. Det är jättebra. Se till att läsa hyresavtalet noggrant och förstå eventuella ytterligare avgifter eller försäkringskrav. Säkerhet är viktigt. Absolut. Jag kommer att granska hyresavtalet noggrant och klargöra eventuella tvivel innan jag slutför hyran. Säkerhet och öppenhet är avgörande. Det är bra att vara försiktig och välinformerad. Jag hoppas att allt ordnas smidigt och din bil är tillbaka i sitt ursprungliga skick snart. Tack. Jag uppskattar ditt stöd. Det är definitivt ett oväntat bakslag, men jag hoppas att allt kommer att ordna sig så småningom. Du är välkommen. Håll dig positiv och tålmodig under hela processen. Om du behöver hjälp eller någon att prata med är jag här för dig. Lektion 6. Ankomst till London och sightseeing. Hej Anna. Jag kom precis till London klockan 10:30. Det är en vacker stad med så mycket att utforska. Hej John. London är verkligen en fascinerande stad. Tidpunkten för din ankomst låter perfekt för en dag med sightseeing. Vad planerar du att besöka först? Jag funderar på att börja med de ikoniska landmärkena som Big Ben och Tower of London. De är måste se attraktioner. Det låter som en bra plan. Big Ben är en imponerande syn och Tower of London har så mycket historia. Har du kollat biljettpriserna för dessa attraktioner? Ja, jag gjorde lite research innan min resa. Biljettpriserna varierar, men det är värt det för upplevelsen och chansen att lära sig om Londons historia. Det är alltid bra att planera framåt och ha en uppfattning om kostnaderna. Överväger du några guidade turer eller ljudguider för en mer uppslukande upplevelse?
Jag överväger definitivt det. En guidad tur kan ge värdefulla insikter och göra besöket mer engagerande. Dessutom är det ett bra sätt att lära sig mer om staden. Absolut. Guider kan dela intressanta berättelser och fakta om landmärkena, vilket förbättrar din övergripande upplevelse. Har du tittat på några specifika turnalternativ? Ja, jag hittade några högt rankade guidade turer online som täcker flera attraktioner på en gång. De verkar vara ett bekvämt sätt att utforska staden effektivt. Det är ett smart tillvägagångssätt, särskilt om du har begränsad tid. Det gör att du kan se mer på kortare tid. Planerar du att besöka några museer också? Ja, jag är intresserad av att besöka British Museum och National Gallery. De har otroliga samlingar som jag skulle älska att utforska. British Museum och National Gallery är kända för sin konst och historiska artefakter. Se till att kontrollera deras öppettider och eventuella begränsningar på grund av covid-19. Absolut. Jag kommer att dubbelkolla deras scheman och eventuella säkerhetsriktlinjer innan jag åker dit. Det är viktigt att hålla sig informerad och prioritera ditt välbefinnande. Säkerhet bör alltid vara en prioritet, särskilt under dessa tider. Att njuta av sevärdheterna medan du vidtar nödvändiga försiktighetsåtgärder kommer att säkerställa en minnesvärd upplevelse. Planerar du att prova något lokalt kök under ditt besök? Definitivt. Jag är angelägen om att prova några traditionella brittiska rätter som fish and chips och en rejäl söndagsstek. Det är en del av den kulturella upplevelsen. Det är en bra idé. Brittiska köket har sina egna unika smaker. Glöm inte att njuta av lite te och scone också. Det är en typisk brittisk godbit. Te och scone är definitivt på min lista. Jag ser fram emot att njuta av en traditionell afternoon tea-upplevelse. Några rekommendationer för ett bra tehus. Det finns många härliga tehus i London. Ritz och Dorchester är kända för sina lyxiga afternoon tea. De är värda att överväga. Ritz och Dorchester låter som fantastiska alternativ. Jag ska titta på dem och göra en reservation. Tack för förslagen. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Jag hoppas att du har en underbar tid att utforska London och njuta av varje ögonblick av din resa. Tack. Jag uppskattar dina lyckönskningar. Jag ska se till att få ut det mesta av min tid här och skapa varaktiga minnen. Ta hand om dig. Lektion 7. Effektivisera processer och förbättra produktiviteten. Hej Anna. Jag har funderat på sätt att förbättra vårt teams effektivitet. Vi kan effektivisera processer och minska avfallet. Hej John. Det är en bra idé. Effektivisering av processer kan leda till bättre produktivitet och kostnadsbesparingar. Hur föreslår du att vi börjar? Ett sätt är att identifiera överflödiga uppgifter och eliminera dem. Vi kan också automatisera vissa processer för att minska manuellt arbete och spara tid. Det är vettigt. Automatisering kan vara en spelväxlare när det gäller produktivitet. Har du funderat på några specifika uppgifter som kan automatiseras? Ja, uppgifter som datainmatning och rapportgenerering kan automatiseras med hjälp av programvara eller verktyg. Det kommer att frigöra vår tid för mer värdefullt arbete. Automatisering skulle definitivt öka vår produktivitet.
Vi bör också fokusera på att förbättra kommunikationen inom teamet. Några idéer om det? Absolut. En idé är att implementera ett projektledningsverktyg som gör att vi kan samarbeta, dela uppdateringar och spåra framsteg i realtid. Det låter som en bra lösning. Ett projektledningsverktyg skulle säkerställa att alla är på samma sida och minskar felkommunikation. Några verktygsrekommendationer. Det finns flera populära projekthanteringsverktyg som Trello, Asana och Monday.com. Vi kan utforska deras funktioner och välja den som passar våra behov bäst. Låt oss göra lite forskning och jämföra alternativen. Det är viktigt att hitta ett verktyg som är användarvänligt och ger de funktioner vi behöver. Vad sägs om träning? Bra poäng. Tillsammans med att implementera nya verktyg och processer bör vi ge utbildning och stöd till teamet. Det kommer att hjälpa dem att anpassa sig och omfamna förändringarna. Utbildning och stöd är avgörande för en smidig övergång. Vi kan organisera workshops eller tillhandahålla online-resurser för att säkerställa att alla känner sig bekväma med förändringarna. Absolut. Det är viktigt att stärka vårt team och skapa en inlärningskultur. En annan aspekt att tänka på är regelbunden feedback och prestationsutvärderingar. Vad är dina tankar? Jag håller med. Regelbundna feedbacksessioner kan hjälpa till att identifiera förbättringsområden och erkänna prestationer. Det motiverar teamet att prestera bättre och bidrar till övergripande tillväxt. Feedback spelar en viktig roll för att främja en positiv arbetsmiljö. Vi bör etablera ett feedbacksystem som uppmuntrar till öppen och konstruktiv kommunikation. Det är ett bra initiativ. Ett feedbacksystem kommer att säkerställa kontinuerlig förbättring och stärka vår teamdynamik. Vi kan börja med regelbundna incheckningar och framstegsgranskningar. Regelbundna incheckningar ger en möjlighet att ta itu med eventuella utmaningar och fira framgångar. Det kommer att hålla vårt team fokuserat och motiverat. Några andra idéer för att öka produktiviteten. Vi kan också uppmuntra samarbete och kunskapsdelning bland teammedlemmarna. Att skapa regelbundna brainstorming-sessioner och dela bästa praxis kan öka kreativiteten och effektiviteten. Samarbete och kunskapsdelning är kraftfulla verktyg. Genom att utnyttja vårt teams samlade expertis kan vi åstadkomma mer och hitta innovativa lösningar. Låt oss göra det till en prioritet. Jag kunde inte hålla med mer. Tillsammans kan vi skapa en kultur av ständiga förbättringar och driva produktiviteten till nya höjder. Jag är glad att implementera dessa idéer. Jag är glad att du är ombord. Med våra gemensamma ansträngningar är jag övertygad om att vi kan uppnå fantastiska resultat. Låt oss komma igång och göra vårt team ännu mer framgångsrikt. Lektion 8. Stärka hemsäkerhet. Hej Anna, jag har funderat på vår hemsäkerhet. Håller med, det är bemyndigande att ta kontroll och säkerställa vår säkerhet. Hej John, jag kunde inte hålla med mer. Det är viktigt att ha sinnesfrid och skydda vårt hem och nära och kära. Hur föreslår du att vi förbättrar vår säkerhet? En idé är att installera ett smart säkerhetssystem. Det gör att vi kan styra och övervaka vårt hem på distans med våra smartphones eller andra enheter. Det låter som en bra lösning. Med ett smart säkerhetssystem kan vi ta emot varningar i realtid, visa säkerhetskamerafiler och till och med fjärrstyra lås och lampor.
Exakt. Det ger bekvämlighet, flexibilitet och sinnesfrid. Vi kan också överväga att lägga till rörelsesensorlampor och säkerhetskameror runt vår fastighet. Rörelsesensorlampor och säkerhetskameror fungerar som avskräckande medel och hjälper oss att hålla ett öga på misstänkta aktiviteter. Vi bör strategiskt placera dem för maximal täckning. Absolut. En väl upplyst exteriör och synliga säkerhetskameror kan avskräcka potentiella inkräktare. Vi bör också säkra våra dörrar och fönster effektivt. Att stärka våra dörrar och fönster är viktigt. Vi kan installera diadbolt, förstärka dörrkarmar och överväga att använda säkerhetsfilm på fönster för att göra det mer motståndskraftiga. Att förstärka våra ingångspunkter kommer att lägga till ett extra lager av säkerhet. Vi bör också vara uppmärksamma på vår online-närvaro och öva goda cybersäkerhetsvanor. Cybersäkerhet är avgörande i dagens digitala tidsålder. Vi bör använda starka, unika lösenord, aktivera tvåfaktorsautentisering och regelbundet uppdatera våra enheter och programvara. Att vidta dessa försiktighetsåtgärder hjälper till att skydda vår personliga information och förhindra obehörig åtkomst. Vi bör också överväga en hemsäkerhetsbedömning. En hemsäkerhetsbedömning kan identifiera sårbarheter och ge rekommendationer för förbättringar. Det är ett proaktivt steg mot att förbättra vår övergripande säkerhet. Absolut. Det är bättre att vara proaktiv än reaktiv när det gäller hemsäkerhet. Vi bör också utbilda oss själva och våra familjemedlemmar om säkerhetsåtgärder. Utbildning är nyckeln. Att lära våra familjemedlemmar om nödprocedurer, som vad man ska göra i händelse av brand eller inbrott, säkerställer att alla är beredda och vet hur de ska vara säkra. Beredskap är viktigt. Vi kan skapa ett nödkit med väsentligheter som ficklampor, första hjälpen till behör och kontaktinformation för nödsituationer. Att ha ett nödpaket lätt tillgängligt kan göra en betydande skillnad i kristider. Vi bör också överväga att gå med i ett grannskapsprogram. Grannskapsövervakningsprogram främjar samhällsengagemang och hjälper till att skapa en säkrare miljö. Det är en möjlighet att få kontakt med våra grannar och se upp för varandra. Att bygga en stark och stödjande gemenskap är fördelaktigt för allas säkerhet. Vi bör också regelbundet granska och uppdatera våra säkerhetsåtgärder efter behov. Genom att regelbundet granska och uppdatera våra säkerhetsåtgärder säkerställer vi att vi ligger före potentiella hot. Låt oss prioritera vår hemsäkerhet och ge oss möjlighet att skydda det som är viktigast. Jag kunde inte hålla med mer. Genom att vidta proaktiva åtgärder och vara vaksamma kan vi skapa en säker hemmiljö. Låt oss komma igång och göra vårt hem ännu säkrare. Absolut. Tillsammans kan vi stärka oss själva och säkerställa säkerheten och välbefinnandet i vårt hem och vår familj. Låt oss ta kontrollen och få det att hända. Lektion 9. Utforska Bat and Body Store. Hej Anna. Har du någonsin varit i denna Bat and Body-butik? Hej John. Nej, det är min första gång. Jag har hört bra saker om det. Låt oss kolla in det. Absolut. Jag är glad att se vad de har att erbjuda. Butiken ser inbjudande och välsorterad ut. Det gör det säkert. De färgglada skärmarna och den behagliga doften gör shoppingupplevelsen ännu roligare.
Jag håller med. Atmosfären i butiken är lugnande och avkopplande. Låt oss börja med att utforska de olika avsnitten. Bra idé. Jag ser att de har ett brett utbud av bad- och duschprodukter. Från kroppstvätt till badbomber. Det finns något för alla. Det är fantastiskt. Jag är särskilt intresserad av deras hudvårdsprodukter. Jag har letat efter en bra fuktighetskräm. Hudvård är viktigt, och den här butiken verkar ha en mängd olika alternativ. Låt oss se om vi kan hitta den perfekta fuktighetskrämen för dig. Tack. Jag märkte också ett avsnitt tillägnad aromaterapiprodukter. Eteriska oljor och ljus kan skapa en lugnande atmosfär hemma. Aromaterapi kan vara otroligt avkopplande. Jag kommer definitivt att kolla in det avsnittet. Åh, titta! De har en visning av presentuppsättningar. Presentuppsättningar är en bra idé för födelsedagar eller speciella tillfällen. Vi kan hitta vackert förpackade set för både män och kvinnor. Det är underbart. Det gör presentshoppning mycket enklare. Jag är också nyfiken på deras hemdoftprodukter. Låt oss utforska det avsnittet också. Absolut. En behaglig doft kan få ett hus att känna sig mer välkomnande. Vi kan hitta ljus, diffusorer och rumssprayer för att ge en härlig doft till vårt hem. Jag älskar hur de erbjuder en mängd olika dofter att välja mellan. Vi kan experimentera och hitta de som passar våra preferenser bäst. Det är fantastiskt att ha alternativ. Jag märkte också ett avsnitt tillägnad hand- och fotvårdsprodukter. De verkar ha allt vi behöver för en spa-liknande upplevelse hemma. Att skämma bort våra händer och fötter är viktigt för egenvård. Jag är glad att de har en dedikerad sektion för det. Låt oss inte glömma att kolla in det. Definitivt. Att ta hand om oss själva bör prioriteras. Åh, titta! De har en hudvårdskonsultationsdisk. Vi kan få personliga rekommendationer. Det är fantastiskt. Det är alltid bra att få expertråd om hudvård. Låt oss se till att dra nytta av den tjänsten. Absolut. Att få personliga rekommendationer säkerställer att vi väljer rätt produkter för våra specifika behov. Den här butiken verkar ha allt. Jag är imponerad av variationen och kvaliteten på produkterna de erbjuder. Det kommer att bli en rolig och fruktbar shoppingupplevelse. Jag kunde inte hålla med mer. Låt oss ta vår tid, utforska varje avsnitt och njuta av processen att upptäcka nya och spännande produkter. Låter som en plan. Låt oss dyka in i detta Bat and Body butiksäventyr och få ut det mesta av vårt besök. Jag är upphetsad. Låt oss gå och ge oss ut på denna doftande och uppfriskande resa. Jag är säker på att vi hittar några fantastiska produkter för att förbättra vår egenvårdsrutin. Lektion 10. Övervinna besvärliga handskakningar. Hej Anna, har du någonsin tyckt att det är besvärligt när någon sträcker ut handen mot dig först? Hej John. Jag kände mig lite besvärlig tidigare, särskilt i okända situationer. Men jag har lärt mig några strategier för att göra det bekvämare. Det är bra att höra. Det kan vara utmanande att navigera sociala hälsningar, särskilt när man träffar nya människor. Vilka strategier har du funnit användbara?
En strategi är att matcha den andra personens nivå av entusiasm. Om de erbjuder ett fast handslag, återger jag också med ett fast handslag. Det är ett bra tips. Det hjälper till att skapa en känsla av balans och visar att du är engagerad i interaktionen. Vad gör du mer för att hantera sådana situationer? En annan teknik är att upprätthålla ögonkontakt och erbjuda ett äkta leende medan du skakar hand. Det hjälper till att skapa en anslutning och gör interaktionen trevligare. Ögonkontakt och ett leende kan gå långt för att få någon att känna sig bekväm. Det visar att du är tillgänglig och öppen för interaktionen. Några andra förslag? Ja, det är också bra att vara medveten om kulturella skillnader. I vissa kulturer, olika former av hälsningar är vanligare, som böjning eller kindkyssar. Det är en viktig punkt. Att vara medveten om kulturella normer kan förhindra oavsiktliga missförstånd. Det är alltid bra att lära sig om olika seder. Absolut. Att ta sig tid att förstå och respektera kulturella skillnader kan främja bättre kommunikation och skapa ett positivt intryck. Något annat du gör? En annan sak som jag tycker är bra är att träna i förväg. Du kan öva ditt handslag med en vän eller familjemedlem för att få förtroende och förfina din teknik. Det är en fantastisk idé. Övning kan hjälpa dig att känna dig mer bekväm och se till att ditt handslag är fast och bekvämt för båda parter. Något annat du skulle lägga till? Slutligen, om du fortfarande känner dig obekväm med handskakningar, kan du artigt förklara din preferens för alternativa hälsningar, som en våg eller en vänlig verbal hälsning. Det är ett bra förslag. Det är viktigt att kommunicera dina önskemål respektfullt och hitta en hälsning som överensstämmer med din komfortnivå. Finns det något annat du vill dela med dig av? En sak till jag vill nämna är att övning gör perfektion. Ju mer du engagerar dig i sociala interaktioner och handskakningar, desto bekvämare blir du med tiden. Absolut. Övning och exponering kan hjälpa till att övervinna alla initiala besvärligheter. Det handlar om att bygga förtroende och hitta ditt eget autentiska sätt att hälsa andra. Jag kunde inte hålla med mer. Att övervinna besvärliga handskakningar är en fråga om övning, medvetenhet och hitta vad som fungerar bäst för dig. Tack för att du delar med dig av dessa strategier. Du är välkommen. Det var ett nöje att diskutera detta ämne med dig. Jag hoppas att dessa strategier också kan hjälpa andra att navigera besvärliga handskakningar mer bekvämt. Jag är säker på att de kommer att göra det. Låt oss fortsätta att utveckla våra sociala färdigheter och omfamna nya interaktioner med förtroende. Här är mer bekväma hälsningar i framtiden. Lektion 11. Hitta det perfekta budgethotell. Hej Anna, jag försöker spara pengar på min kommande resa. Jag tror att bo på ett budgethotell skulle vara perfekt. Hej John, det är en smart idé. Budgethotell kan hjälpa dig att spara lite pengar samtidigt som du ger en bekväm vistelse. Absolut. Jag har hört att vissa budgethotell erbjuder fantastiska bekvämligheter och tjänster till överkomliga priser. Har du några rekommendationer? Definitivt. Ett alternativ är att kontrollera resewebbplatser online. De har ofta ett brett utbud av budgethotell med recensioner och betyg från tidigare gäster. Det är ett bra förslag. Att läsa recensioner kan ge mig en bättre uppfattning om vad jag kan förvänta mig och hjälpa mig att välja rätt hotell. Några andra tips?
Ett annat tips är att överväga platsen. Ibland kan budgethotell som ligger lite längre från stadens centrum eller populära turistområden erbjuda lägre priser. Det är vettigt. Så länge det finns bekväm transport i närheten kan det vara ett budgetvänligt alternativ att stanna lite utanför de viktigaste turistområdena. Något annat? Ja, det är också värt att kontrollera om hotellet erbjuder gratis frukost. Att börja dagen med en måltid ingår kan spara lite extra pengar. Det är en bra poäng. Att ha frukost inkluderad kan vara ett bekvämt och kostnadseffektivt alternativ, särskilt om du planerar att utforska staden under dagen. Några andra förslag? En annan faktor är rummets storlek. Om du är bekväm med ett mindre rum kan du ofta hitta bättre priser, så länge det fortfarande uppfyller dina grundläggande behov. Jag förstår. Så länge rummet är rent och har det väsentliga bör en mindre storlek inte vara ett problem. Det handlar om att hitta rätt balans. Något annat du skulle rekommendera? Glöm inte att jämföra priser på olika plattformar. Ibland kan hotellets webbplats ha speciella kampanjer eller rabatter som inte finns tillgängliga någon annanstans. Det är ett värdefullt tips. Det är alltid en bra idé om att göra lite forskning och jämföra priser för att se till att du får det bästa erbjudandet. Tack för att du delar med dig av dessa insikter. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Kom ihåg att även på en budget kan du fortfarande hitta bekvämt boende. Finns det något annat du vill veta? En sak till. Det kan vara bra att kontakta hotellet direkt och fråga om tillgängliga rabatter eller specialpriser. Det gör aldrig ont att fråga. Det är en utmärkt idé. Ibland är hotell villiga att erbjuda rabatter för längre vistelser eller om du bokar direkt med dem. Det är värt ett försök. Tack för förslaget. Du är välkommen. Jag hoppas att dessa tips hjälper mig att hitta det perfekta budgethotell för min resa. Här är en bekväm vistelse utan att bryta banken. Lektion 12. Livsmedelshandelproblem. Hej Anna, hittade du allt på din lista? Hej John. Nästan allt. Jag kunde inte hitta ägg. De verkar vara slut i lager. Det är olyckligt. Frågade du en anställd om de har mer i ryggen? Ja, det gjorde jag. De sa att de förväntar sig en ny leverans imorgon, så jag kommer tillbaka då. Det är en bra plan. Det är alltid bra att kolla med personalen om saker du inte kunde hitta. Vad mer behövde du? Jag lyckades hitta allt annat. Frukt, grönsaker och några skafferivaror. Äggen var det enda som saknades. Väl, åtminstone kunde du få de flesta artiklarna på din lista. Ibland är det svårt att hitta allt på en resa. Absolut. Jag är glad att jag hittade allt annat. Måste bara klara mig utan ägg för tillfället. Du kan också prova att besöka en annan butik i närheten. De kan ha äggen i lager. Det är ett bra förslag. Jag ska kolla i den andra butiken om jag har lite extra tid senare. Det är alltid bra att ha en backup-plan. Definitivt. Det är bra att utforska olika alternativ och inte lita på bara en butik.
Har du haft svårt att hitta något annat? Nej, allt annat var ganska lätt att hitta. Butiken hade ett bra urval och tydliga skyltar för varje sektion. Det är fantastiskt att höra. Det gör shoppingupplevelsen effektivare när allt är välorganiserat. Jag håller med. Det sparar tid och minskar chansen att missa några objekt på listan. Har du några tips för framgångsrik matinköp? Ett tips jag har är att göra en detaljerad lista i förväg. Det hjälper dig att hålla fokus och ser till att du inte glömmer någonting. Det är ett bra tips. Jag tycker alltid att det är bra att ha en lista. Det håller mig organiserad och förhindrar impulsköp. Ett annat tips är att jämföra priser och kolla efter pågående kampanjer. Det kan hjälpa dig att spara pengar på lång sikt. Det är ett smart tillvägagångssätt. Att spara pengar är alltid ett plus. Det ska jag tänka på inför nästa shoppingresa. Slutligen överväga att prova budgetvänliga alternativ. Till exempel, om ägg är dyra kan du välja andra proteinkällor som bönor eller tofu. Det är ett bra förslag. Att utforska alternativ kan vara både kostnadseffektivt och introducera variation i dina måltider. Jag uppskattar råden. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Kom ihåg att matinköp handlar om planering, flexibilitet och att få ut det mesta av de tillgängliga alternativen. Lektion 13. Ta mindre steg. Hej Anna. Jag har läst om fördelarna med att ta mindre steg mot att uppnå mål. Det låter bra. Vad är nästa? Hej John. Det är fantastiskt att höra. Att ta mindre steg kan få stora mål att kännas mer uppnåbara. Nästa steg är att dela upp ditt mål i mindre, handlingsbara uppgifter. Jag förstår. Så istället för att försöka ta itu med hela målet på en gång, borde jag fokusera på mindre uppgifter som leder mig mot det. Det är vettigt. Exakt. Genom att bryta ner det kan du prioritera uppgifter, spåra dina framsteg och fira små segrar på vägen. Det håller dig motiverad. Det är en bra poäng. Det är lättare att hålla sig motiverad när du kan se dina framsteg. Så, hur bestämmer jag vilka uppgifter jag ska börja med? Börja med att identifiera de viktigaste uppgifterna som måste göras först. Det här är de som har en direkt inverkan på ditt mål. Förstod det. Så jag bör fokusera på de uppgifter som är nödvändiga för att gå vidare och uppnå målet. Tänk om jag känner mig överväldigad. Om du känner dig överväldigad är det viktigt att ta ett steg tillbaka och ompröva. Dela upp uppgifterna ytterligare i mindre, mer hanterbara steg. Det är ett användbart tillvägagångssätt. Att bryta ner dem i ännu mindre steg kan göra dem mindre skrämmande. Det handlar om att göra framsteg, oavsett hur små. Absolut. Framsteg är framsteg, oavsett hur små de är. Och kom ihåg att det är okej att be om hjälp eller delegera uppgifter om det behövs. Du behöver inte göra allt ensam. Det är en bra påminnelse. Ibland, att söka stöd från andra kan göra resan enklare och roligare. Vad är ett annat tips du har?
Ett annat tips är att sätta realistiska deadlines för varje uppgift. Detta hjälper dig att hålla dig ansvarig och säkerställer att du gör stadiga framsteg. Att sätta deadlines låter som ett bra sätt att hålla sig på rätt spår. Det ger en känsla av brådska och håller mig fokuserad. Några andra förslag? Ja, kom ihåg att fira dina prestationer längs vägen. Unna dig själv för att slutföra varje uppgift eller nå milstolpar. Att fira framsteg håller dig motiverad. Det är ett utmärkt förslag. Att fira små vinster hjälper till att upprätthålla ett positivt tänkesätt och ökar självförtroendet. Jag ska se till att göra det. Tack så mycket! Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde ge några användbara tips. Kom ihåg att ta mindre steg kan leda till betydande framsteg över tid. Finns det något annat du vill veta? En sak till. Hur kan jag hålla mig konsekvent och undvika förhalning när jag arbetar med dessa mindre uppgifter? Konsekvens är nyckeln. Ställ in ett regelbundet schema för att arbeta med dina uppgifter och håll dig till det. Eliminera distraktioner och håll fokus på en uppgift i taget. Jag förstår. Att skapa en strukturerad rutin och minimera distraktioner hjälper mig definitivt att hålla mig på rätt spår. Tack för råd. Lektion 14. Hemlagad lasagne kärlek. Hej Anna. Har du en favorit italiensk maträtt att göra? Hej John. Ja, jag tycker om att göra hemlagad lasagne. Det kan vara lite tidskrävande, men det är värt det. Vad sägs om dig? Hemlagad lasagne låter utsökt. Jag har inte provat att göra det förut, men jag skulle gärna ge det en chans. Kan du dela ditt recept med mig? Självklart. Det är ett familjerecept som gått i arv genom generationer. Först behöver du lasagnenudlar, nötkött, tomatsås, ricottaost, mozzarellaost och lite kryddor. Det låter som en klassisk kombination av ingredienser. Hur startar du processen? För det första måste du laga lasagnenudlarna enligt förpackningsinstruktionerna tills de är al dente. Sedan kan du börja förbereda köttsåsen. Förstod det. Så efter att ha lagat nudlarna är det dags att fokusera på köttsåsen. Hur gör du det? Brun nötköttet på medelhög värme i en kastrull. När den är kokt, tillsätt tomatsås och kryddor som vitlök, oregano, salt och peppar. Låt det sjuda i cirka 15 minuter. Det låter enkelt nog. Jag gillar att köttsåsen har lite tid att sjuda och utveckla smaker. Vad är nästa steg? Nästa steg är att montera lasagnelagren. Börja med att sprida ett lager köttsås i botten av en ugnsform. Lägg sedan till ett lager kokta lasagnenudlar ovanpå. Så det är en skiktningsprocess. Hur många lager brukar du göra? Jag brukar göra 3 lager. Efter nudlarna sprider du ett lager ricottaost och strör lite strimlad mozzarella ovanpå. Upprepa dessa lager tills du har slut på ingredienser. Tre lager låter perfekt. Det säkerställer en bra balans mellan smaker och texturer. När lagren är färdiga, vad är nästa steg? Strö lite extra mozzarellaost ovanpå efter det sista lagret.
Täck ugnsformen med folie och grädda i ugnen vid 375 grader Fahrenheit, 190 grader Celsius, i cirka 25-30 minuter tills den är varm och bubblig. Förväntan på den bubblande osten får min mun att vattna. Hur vet du när det är klart att tas ut ur ugnen? Du vet att den är klar när osten är smält och gyllenbrun. Låt det svalna i några minuter innan servering, eftersom det blir rörligt varmt. Det låter som ett kärleksarbete, men jag är säker på att slutresultatet är helt utsökt. Några tips för att servera lasagnen. När du serverar, skär den försiktigt i portioner och använd en spatel för att lyfta varje bit. Servera den med en sida av vitlöksbröd eller en färsk sallad för en komplett måltid. Låter som den perfekta kombinationen. Jag kan inte vänta med att prova att göra hemlagad lasagne efter ditt recept. Tack för att du delar det med mig. Lektion 15. Frukostäventyr. Hej Anna, vart ska vi gå till frukost idag? Hej John, vad sägs om att prova det nya kaffet i centrum? Jag hörde att de har fantastiska bakverk och en mysig atmosfär. Det låter perfekt. Jag är alltid redo för att prova nya platser. Låt oss gå och njuta av några läckra frukostgodis. Jättebra. Ska vi gå dit eller ta en taxi? Låt oss gå. Det är en vacker morgon och promenader ger oss en chans att njuta av den friska luften och landskapet. Jag håller med. Att gå hjälper oss också att hålla oss aktiva och bränna några kalorier innan vi äter frukostläckerheter. Det är en win-win. Absolut. Dessutom kan vi utforska gatorna till fots att upptäcka dolda pärlor och uppskatta stadens charm. Jag älskar den känslan av upptäckt. Det är som att ge sig ut på ett miniäventyr varje gång vi går ut ur vår komfortzon. Det är det verkligen. Att prova nya frukostplatser tillfredsställer inte bara våra smaklökar utan breddar också våra kulinariska horisonter. Definitivt. Det är spännande att prova olika smaker och lära sig om olika frukosttraditioner från hela världen. På tal om traditioner, har du en favoritfrukosträtt eller mat? Jag gillar en klassisk amerikansk frukost med fluffiga pannkakor, krispigt bacon och äggröra. Vad sägs om dig? Jag kan inte motstå en rejäl engelsk frukost med korv, bakade bönor, rostat bröd och en kopp te. Det är den perfekta starten på dagen. Åh, det låter härligt. Vi borde göra det till en poäng att prova varandras favoritfrukosträtter någon gång. Absolut. Det är ett bra sätt att dela våra kulturella upplevelser och utöka vår kulinariska kunskap. Jag ser fram emot det. Jag också. Att utforska olika kök och prova nya rätter tillsammans är en av glädjen med vänskap och delade upplevelser. Jag kunde inte hålla med mer. Det är dessa små stunder som gör livet mer levande och minnesvärt. Det är skönheten i mat och vänskap. Det förenar människor och skapar varaktiga minnen. Verkligen. Så, låt oss skapa några nya minnen idag på kaffet. Ska bli spännande att se vilka frukostläckerheter som väntar oss. Låt oss gå och ge oss ut på vårt frukostäventyr.
Jag kan redan föreställa mig doften av nybakade bakverk. Det kommer att bli fantastiskt. Jag kan inte vänta. Redo att ge sig ut på vägen. Absolut. Låt oss gå och tillfredsställa våra begär. Frukost väntar. Iväg åker vi. Här är en utsökt frukost och glädjen att utforska. Lektion 16. Utforska biblioteket. Hej Anna. Jag undrade om du kunde hjälpa mig. Biblioteket ligger precis nere på gatan och jag är intresserad av att besöka. Hej John. Visst, jag hjälper gärna till. Vad söker du specifikt efter på biblioteket? Jag är intresserad av att hitta några böcker om historia och biografier. Jag vill utöka min kunskap inom dessa områden. Det är en bra idé. Biblioteket är en skattkista för böcker om historia och biografier. Du hittar en mängd information där. Det är precis vad jag hoppas på. Behöver jag ett bibliotekskort för att låna böcker? Ja, du behöver ett bibliotekskort för att låna böcker. Det är lätt att få en. Ta bara med lite identifiering och adressbevis till biblioteket, så hjälper de dig att få ett kort. Perfekt. Jag ska se till att ta med nödvändiga dokument. Finns det några andra tjänster eller resurser tillgängliga på biblioteket? Absolut. Förutom att låna böcker erbjuder de flesta bibliotek olika tjänster som datoråtkomst, studierum och till och med språkinlärningsresurser. Se till att utforska allt som biblioteket har att erbjuda. Det är fantastiskt. Jag kunde använda datoråtkomst för forskning och studierummen för en lugn plats att studera. Det är fantastiskt att ha dessa alternativ. Definitivt. Bibliotek ger en utmärkt miljö för lärande och studier. Plus, de är ofta värd för evenemang och workshops, så håll utkik efter dem också. Jag ska se till att kolla bibliotekets evenemangskalender. Det skulle vara intressant att delta i några pedagogiska workshops. Tack för all information. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Bibliotek är underbara platser att utöka din kunskap och upptäcka nya intressen. Ha en fantastisk tid att utforska. Jag ser verkligen fram emot det. Tack igen. Jag uppskattar din vägledning. Här är ett fruktbart besök på biblioteket. Lektion 17. Förhandla om en höjning. Hej Anna. Jag har funderat på att be om en höjning på jobbet. Har du några råd om hur du ska närma dig det? Hej John. Att förhandla om en höjning kan vara utmanande men definitivt värt det. Först, samla dina prestationer och bevis på ditt värde för företaget. Det är en bra poäng. Jag har hållit reda på mina prestationer, så jag har solida bevis för att stödja min begäran. Ska jag boka ett möte med min chef? Ja, att schemalägga ett möte är en bra idé. Det visar att du värdesätter deras tid och möjliggör en fokuserad diskussion om din begäran. Var självsäker och respektfull under mötet. Jag kommer definitivt att planera ett möte då. Förtroende är nyckeln och jag vill se till att jag förmedlar mitt värde till företaget effektivt. Hur ska jag starta konversationen?
Börja med att uttrycka din uppskattning för de möjligheter du har haft på företaget. Ange sedan tydligt din begäran om höjning och ange skäl till varför du förtjänar det baserat på dina prestationer och bidrag. Det låter som ett bra tillvägagångssätt. Det är viktigt att visa tacksamhet innan man diskuterar höjningen. Jag kommer säkert att lyfta fram mina prestationer och hur de har påverkat företaget positivt. Utmärkt! Det är viktigt att fokusera på det värde du tillför och hur det överensstämmer med företagets mål. Förbered dig på att ta itu med eventuella problem eller invändningar de kan ha. Jag kommer att förutse deras oro och har väl genomtänkta svar redo. Jag vill visa att jag har övervägt olika perspektiv och att jag är engagerad i företagets framgång. Det är en smart strategi. Var också öppen för förhandlingar. De kanske inte går med på den exakta höjningen du ber om, men håll konversationen konstruktiv och utforska alternativ. Jag förstår. Förhandling är en tvåvägsprocess och jag är villig att hitta en mellanväg som gynnar båda parter. Det är viktigt att upprätthålla en positiv och samarbetsvillig strategi. Absolut. Kom ihåg att även om de initialt avvisar din begäran, bli inte avskräckt. Följ upp dem och sök feedback på vad du kan göra för att öka dina chanser i framtiden. Jag låter inte ett avslag avskräcka mig. Jag tar det som en möjlighet att förbättra och arbeta mot mina mål. Tack för din vägledning. Jag känner mig mer förberedd nu. Lektion 18. Planera en semester. Hej Anna. Jag har funderat på att planera min nästa semester. Jag tror att jag vill ha en blandning av både äventyr och avkoppling. Några förslag? Hej John. Det låter som en bra idé. Vad sägs om att överväga en destination som erbjuder en mängd olika aktiviteter, till exempel strandavkoppling och utomhusäventyr? Det låter perfekt. Jag älskar tanken på att slappa på stranden och också utforska nya spännande upplevelser. Har du några specifika destinationer i åtanke? En destination som kommer att tänka på är Costa Rica. Det är känt för sina vackra stränder och frodiga regnskogar, som erbjuder gott om möjligheter till avkoppling och äventyr. Costa Rica låter fantastiskt. Jag har hört att de har fantastiska stränder och spännande aktiviteter som ziplining och vandring. Finns det några andra destinationer som är värda att överväga? Ett annat alternativ kan vara Bali, Indonesien. Det erbjuder lugna stränder, lyxiga orter och chansen att uppleva kulturella aktiviteter som traditionell dans och lokal mat. Bali låter otroligt också. Jag har alltid fascinerats av deras livliga kultur och fantastiska landskap. Det skulle vara ett bra ställe att varva ner och utforska. Absolut. Och om du letar efter en blandning av äventyr och avkoppling närmare hemmet, vad sägs om Hawaii? Du kan njuta av fantastiska stränder, surfa och vandra genom vulkaniska landskap. Hawaii är definitivt på min bucketlist. Idén att surfa och utforska vulkaniska områden är så tilltalande. Jag skulle gärna vilja bevittna skönheten på öarna från första hand. Det är ett fantastiskt val. Hawaii erbjuder en unik blandning av naturlig skönhet och spännande aktiviteter. Du kommer inte bli besviken. Det kommer att bli ett tufft beslut. Alla 3 destinationerna låter otroligt. Jag måste göra lite mer forskning och väga för- och nackdelar.
Absolut. Ta dig tid att undersöka varje destination och överväga faktorer som budget, resebegränsningar och de specifika aktiviteter och upplevelser du letar efter. Jag kommer definitivt att göra det. Att planera en semester är en del av det roliga och jag vill se till att jag får ut det mesta av min lediga tid. Tack för dina förslag. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Oavsett vilken destination du väljer, är jag säker på att du kommer att ha en oförglömlig semester. Njut av äventyret och avkoppling. Tack. Jag uppskattar ditt stöd. Jag kan inte vänta med att ge mig ut på denna spännande resa och skapa fantastiska minnen. Här är en oförglömlig semester. Lektion 19. Leverans i tid. Hej Anna. När det gäller leveransdatum kan vi säkerställa leverans inom de närmaste 2 veckorna. Hej John. Det är fantastiskt att veta. Snabb leverans är avgörande för kundnöjdhet. Absolut. Att uppfylla det utlovade leveransdatumet bygger förtroende och skapar ett rykte för tillförlitlighet. Det är viktigt att ha effektiva processer på plats för att säkerställa att beställningar behandlas och skickas snabbt. Ja, optimering av vår logistik och hantering av leveranskedjan hjälper oss att hålla leveransfristerna konsekvent. Att planera framåt och prognostisera efterfrågan kan också bidra till smidiga och snabba leveranser. Genom att ha en tydlig förståelse för kundernas krav kan vi fördela resurser effektivt. Och i händelse av oförutsedda förseningar är det viktigt att kommunicera snabbt med kunden. Transparent kommunikation om leveransuppdateringar hjälper till att hantera förväntningar och upprätthålla kundnöjdhet. Absolut. Att hålla kunderna informerade om eventuella förseningar visar att vi värdesätter deras tid och förtroende. Det är också viktigt att arbeta nära våra fraktpartners för att säkerställa en smidig leveransprocess. Genom att samarbeta med pålitliga transportörer och övervaka leveransförloppet kan vi hålla koll på leveranserna. Och om en leverans stöter på oväntade utmaningar bör vi proaktivt ta itu med dem och hitta lösningar. Att lösa eventuella problem snabbt visar vårt engagemang för kundservice och tillfredsställelse. Dessutom kan ett lyhört kundsupportteam hjälpa kunder med alla leveransrelaterade förfrågningar. Att tillhandahålla utmärkt support efter köp garanterar en positiv helhetsupplevelse för våra kunder. Och låt oss inte glömma vikten av korrekt spårningsinformation. Det gör det möjligt för kunder att hålla sig uppdaterade om sina beställningar. Ja, att tillhandahålla spårningsnummer och tydliga instruktioner om hur du spårar försändelser kan lindra eventuella problem. Det är också fördelaktigt att erbjuda snabba leveransalternativ för kunder som behöver snabbare leverans. Absolut. Att erbjuda flexibilitet i leveransalternativ ger kunderna en känsla av kontroll över sina beställningar. Genom att prioritera leverans i tid kan vi överträffa kundernas förväntningar och bygga långsiktig lojalitet. Och nöjda kunder är mer benägna att rekommendera våra produkter eller tjänster till andra. Det är sant. Muntliga hänvisningar är ovärderliga för affärstillväxt och framgång.
Så låt oss fortsätta att prioritera leverans i tid och gå den extra milen för att säkerställa kundnöjdhet. Absolut. Vårt engagemang för snabba leveranser skiljer oss från varandra och stärker vårt rykte. Tillsammans kan vi skapa en sömlös och pålitlig leveransupplevelse för våra uppskattade kunder. Det är målet. Låt oss fortsätta att förbättra våra processer och prioritera leverans i rätt tid.